Röd 40 kapitel 6. Du får en rabattkupong som ger dig 50 kronors rabatt eller 5% på det beloppet du handlar för. Hur stort måste beloppet vara för att det ska löna sig att välja 5%? Det här är alltså en rabattkupong från Medmera, Coop, som väldigt många i Sverige använder. Jag tror inte det är så många som har tänkt hur den här frågan är en ganska viktig fråga egentligen. Det man får reda på är att antingen så är det 50 kronor som man får, eller 5% rabatt. Så då kan man ju räkna ut det. 50 kronor eller 5%. Då vet man att 5% motsvarar 5 kronor. Då måste ju 1% vara en femtedel av det här. Så att 10 kronor är lika med 1%. Då blir ju 100%. 100 gånger mer, alltså 100 gånger 10, så det blir alltså 1000 kronor. Så när man handlar över 1000 kronor, om man handlar för 1000 kronor och man får 5% rabatt, så blir det ju 50 kronor. Och så fort man handlar över 1000 kronor så tjänar man alltså på att ta 5% istället för 50 kronors rabatt.